2111 eller 2110, hur stor andel av respektive figur är färgad, spara i blockform, decimalform och i procentform. Vi ska titta först på A, figur A. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Och hela är 25. Det är den som är viktig. Att ni kan hela. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är 9. 25. Om vi för längden med 4 så får vi 36. Hundradel. Och det är 0,36. Och det är 36%. Så om vi skriver på A nu då. Brockform. 9/25. Där. Den här ska vi ta. Inte 36 av 100. Därför ni måste förenkla den ändå. B. Decimalform. 0,36. C. Procentform. 36%. Så vi tittar på B, så bara ändra färg så att det inte är förvirrad. Har vi 1, 2, 3, 4, så B där. 4 är hela, 4 delar. Så har vi I, kanske inte, kanske det är 8. Vi ska bara göra det till 2 där nu då. Så har jag... Om jag delar allting 8 så har jag 1. Det är 2 menade jag. Så, som ni ser nu, så har jag 3 åttondelar. Jag kanske kan sudda bort den. 3 åttondelar skriver jag där istället. Det är bättre. 3 åttondelar. Hur ska vi förhålla oss nu då? Vi kan väl göra så här. Om vi dividerar den. Så har vi 3 åttondelar, det är 0. Och sen det blir 30. 24 är det närmaste, så det är 3. Och sen vad blir det? 24, det blir 60. 60 dividerar med 8. 8 gånger 7 är 56. 56 är det närmaste. Så 7. Och det är 56. Det är 40 kvar. Det är 4 kvar. Så det är 45. Och om vi multiplicerar det med 0,375 med 100. Så får vi 100% menade jag. Så har vi 37,5%. Så om vi svarar på de frågorna, 3 åttondelar, B, åttondedelar, kanske det heter det, 0,375 och C, 37,5%.